Men när du tar en lapp, då kommer inte jag direkt så här bara, ja, nu ska vi se här vad jag har tagit för lapp. Alltså, jag kommer väl typ kolla på dig också. Jag behöver inte kolla in i kameran så fort det är någonting. Bara så här, vad roligt, Hej på er och välkommen till en ny video. I den här videon så har jag med mig en... vän? Yes, tänkte jag säga, men det skulle vara stelt. Jag har med mig Louise Jacobs. Hej. Vi har gjort en video från förr, kommer du ihåg det? Mm. Jag satt och tänkte på det nyss. Vi gjorde en video för typ ett år sedan som jag kan länka här nere. Men vad gjorde vi då? Jag kommer inte ihåg. Whisper Challenge. Ja, just det. Men nu är vi här igen och ska göra Fuck, Marry, Kill. Mm. Mm. Så vi har laddat upp en skål med gottigheter i. Och ja, det går ju ut på att man ska ta tre lappar och sen bestämma vem man vill ligga med, vem man vill gifta sig med och vem man vill döda. Jag kommer inte komma ihåg, men ja, vi får köra. Mm. Nej, du får börja. Jag börjar. Mm. Mm. Bara, Då tar jag tre lappar här. Hoppas jag får dina, det hade varit roligt. Ja, det är inte kul om man får ens egna. Och så får jag det. Det första är Zlatan. Den andra är... den andra är Sunny i Paradise Hotel. Och den tredje är Darin. Gifter jag mig med Zlatan. För han är världens bästa fotbollsspelare. Och jag ligger med Darin för han är... Jomma. Han är... Absolut. Han är snyggast. Han är jättesnygg. Mm. Och sen så dödade jag väl Sunny PH. Björn Gustafsson. Mia Skäringer. Och grannen i Bäck. Den första. Jag tror jag väljer att döda grannen i Bäck faktiskt. Ja. Han är rätt meningslös, känner jag. Och jag väljer att gifta mig med Mia Skäringer. Eftersom att jag tycker att hon är väldigt rolig. Jag skulle kunna leva med en sån rolig person varje dag. Jag är roligare. Ja, nej, jag tycker hon är roligare. Jag tycker vi är. Ja, men vadå? Jag ligger hellre med Björn än vad jag ligger med Mia. Okej, ja. Det var min motivering. Då har vi Zlatan igen. Vad tråkigt att jag fick det också. Kylie Jenner. Jag vet inte om jag var där, så är det bra att jag fick den. Mm. Och Nate i One Tree. Ja, men... döda. Då dödade jag Zlatan, ja. Det är så kul. Och då... Ligga. Jag ligger med Kylie. Det är min tur att säga. Och gifter mig med Nate. Ernst har vi på första här då. Sen har vi Peter Griffin. Peter Griffin. Magnus Idol. Gubben. Jag vet inte om folk minns honom typ när jag gör det. Jag tror jag dödar Peter faktiskt. För han är ganska ful och tjock och äcklig. Ja. Ganska han är så rolig heller. Jo, han är rolig, man är hemsk. Så den jag ligger med är Magnus, garanterat. Och sen min motivering till att gifta mig med Ernst är att han kan göra det fint hemma. Men han är så mysig också. Ja, han är mysig, men... ja, men så får det bli. Mm. Då börjar vi med första. Peter Pan. Jimmy Åkesson. Och... David Beckham. Jag dödar Jimmy Åkesson för att I don't like him. Och ja, han tycker vi inte om. Inte så konstigt. Gifter mig med David Beckham för han är jäkligt snygg. Han är väl den snyggaste kille. Jag vet inte hur han ser ut. Varför är vi vänner för? Pan ligger jag med för han... Oj, han är väldigt ung. Yeah. Ja, i film. Ja, jo, karaktären. Ja, han är ung, men vadå? Han kan väl... Ja. Han får säga lite. Någon gång. Justin Bieber, Sara Larsson och Beyoncé. Då kan jag väl säga med på en gång, jag tycker inte om Sara Larsson speciellt mycket. Men det får tyvärr bli hon som jag dödar, för det är ingen som jag tycker om. Sen gifte jag mig med Justin Bieber och ligger med Beyoncé helt enkelt. Tycker du om Justin Bieber? Nej, men han... Mikael Persbrandt. Gandalf. Alltså jag har aldrig sett Sagan om ringen, så jag vet inte. Och Ica-Stig. Mm-hmm. Då... Jag ligger med Mikael. Han är lite gammal, men han är ändå så här typ Sveriges snyggaste kar. Vänta, vem ligger du med? Mikael Persbrandt. Ja. Ja, men det är bra. Mm. Ja, jo. Gandalf, det är han. Så han har ju så här säckiga kläder och så har han långt skägg. Jaha, typ. Det är han. Men han är den snälla. Han är jättesnäll. Han dödar vi. Okej.
Och så gifte jag mig med Ica Stig. Alltså Gandalf har jag ingen så här connection med överhuvudtaget. Han är inte så flörtig av sig. Nej, det kanske han inte är. Men Ica Stig är jätterolig, så jag tror att vi skulle ha ett roligt liv tillsammans. Men Annie Lööf, Leonardo DiCaprio, drottning Silvia. Fy fan. Nej, men jag dödar Annie Lööf. Drottning Silvia, men usch. Du måste gifta mig med någon av de här. Ja, men jag gifter mig garanterat med... Nej, men gud vad hemskt! Jag vill inte Silvia. Ja, jag ligger med Silvia. Ja, och så gifter jag mig med Leonardo DiCaprio. Varför? Han är så jävla snygg. Jag vill ha hans barn. Vill du ha hans barn? Jag vill ha hans barn. Jag vill bära hans barn. Jaha. Dan i Gossip Girl. Putin. Eller Putin, eller vad han heter. Channing Tatum. Okej, det här blir svårt. Ja, inte så. Putin dödar jag, för han tycker vi inte om. Dan, nej, jag ska, frågan är, ligger med Channing Tatum för att han är världens snyggaste kar? Som jag säger om typ alla, men David och Channing är mina största crushes i livet. Och Dan är så här alltså gullig och söt och snäll och rolig och trevlig och underbar. Ganska ful. Nej, men han är verkligen så pojkens material typ. Leonardo DiCaprio, igen. Yeah. Vi har haft honom. Ja. För det var jag som tyckte också. Seth Cohen. Och Carola. Då gör vi så här. Vi dödar Carola. Det är bra. Ingen motivering. Leonardo DiCaprio gifte jag med mig, som sagt. Nej, den här gången. Jag skojar bara. Han... vad sa jag för någonting? Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Vad sa jag för något? Jag minns inte. Seth Cohen, han är ju typ huvudkaraktär i The O.C. Ja. Han är så underbar. Ja, han är jätterolig och gullig och allting. Han vill jag nog leva mitt liv med faktiskt. Och Leonardo DiCaprio, han ligger jag bara med. För att han är redan gift med mig en gång. Han är liggbar. Det blir många gifter med det här. Han är liggbar. Det var dem. Det var dem. Så det var den här videon. Om ni vill att jag ska göra mer videos med antingen Louise eller någon annan, alltså där jag inte sitter själv och pratar för i min ensamhet som jag oftast gör, så tumma gärna upp den här videon. Och så hörs vi nästa. Puss på er!